Hej, jag heter Henrik Jönsson och idag tänkte jag berätta om mat. Och mer specifikt så kallad ekologisk mat. Jag tänker förklara vad detta fenomen är, vad det framställs vara och vad de verkliga konsekvenserna av detta fenomen är. Gillar du mina filmer så hjälper det mig att kunna fortsätta göra dem om du stöttar mig med något av betalsätten här ute till vänster. Jag vill även föreslå att du dunkar till prenumerera-knappen här nedanför och klickar i klockikonen så att du får en notis varje gång jag publicerar en ny video, vilket jag gör med ett schweiziskt urs-precision varje lördag morgon klockan 08.00. Idag pratar vi om gröna varor, sköna pengar och sanningen om den ekologiska marknaden. Häng med! Ordet ekologisk har kommit att representera en motsats till någonting syntetiskt eller onaturligt. Begreppet har sina rötter i ordet ekologi, vilket i sin tur finner sin rot i grekiskans oikos, som grovt översatt betyder livsmiljö, och sedan suffixet logi, vilket betyder studier av. Man kan således säga att ekologiska produkter utforskas som delaktiga i sin naturliga livsmiljö. När begreppet ekologisk används för att beskriva produkter åsyftas en speciell kravlista för hur produktionen bedrivits. Ungefär som regissören Lars von Triers dogma-manifest för filmer eller 10 Guds bud för kristna. I korthet kan det sägas att det ekologiska manifestet förbjuder syntetiskt framställda kemikalier vid ekologisk matproduktion och stipulerar att de måste innehålla minst 95% ekologiska ingredienser vid varuproduktion. Vi vantrivas i kulturen, sa en gång Sigmund Freud och satte fingret på den romantiska längtan efter ett naturligt urtillstånd som både Rousseau och den moderna människan delar i sin stratifierade civilisation, vilken alltmer präglas av abstraktioner och intellektualism. Denna reaktion är, om inte helt rationell, så fullt begriplig. Och ekologisk mat är miljövänlig, bättre för hälsan och ett naturligt moraliskt val. Eller? Samtliga ovanstående påståenden är myter. Men det finns mäktiga krafter som ändå vill att vi ska fortsätta tro att ekologisk mat på något sätt är bättre. Låt oss börja med att gå igenom de två vanligaste vanföreställningarna om ekologisk mat. Myt nummer 1. Ekologisk mat är bättre för miljön. Fel! Forskningsresultat som publicerats i Nature, International Journals of Science, visar entydigt att ekologisk odling producerar mellan 25-50% mindre grödor och samtidigt generellt förbrukar betydligt mer vatten än traditionellt jordbruk. Ekologiskt odlade grödor har dessutom en kortare livslängd, är mindre och ruttnar i vissa fall uppemot dubbelt så fort som traditionellt odlade grödor, vilket gör att matsvinnet i butik ökar. Enligt brittiska miljödepartementet kräver en liter ekologisk mjölk 80% mer landyta att producera, bidrar 20% mer till global uppvärmning och släpper ut över 60% mer kemikalier i grundvattnet än traditionellt jordbruk. Man berättar gärna att ekologisk potatis använder mindre energi i form av gödning, men man berättar mer sällan att den istället kräver mycket mer fossila bränslen vid till exempel plogning. En konventionell potatisodling producerar dessutom 2,5 gånger mer potatis än en ekologisk dito. Ekologiska tomater kräver dubbelt så mycket energi som traditionella, men producerar 25% mindre skörd, vilket gör koldioxidkostnaden för nordeuropeiskt odlade tomater större än traditionellt odlade tomater, även om dessa fraktas hit ända från Kenya. Summa summarum. Den ekologiska maten är varken bättre för miljön eller ens speciellt klimatsmart. I många fall är den tvärtom en betydligt större belastning för miljön. Ändå får den stora skattefinansierade bidrag och tillåts komma undan med en oförtjänt aura av miljömedvetenhet. Klimatminister Isabella Lövin kräver flygskatt för alla vanliga resenärer. Men själv flyger hon helst business class och skickar notan till skattebetalarna. Myt nummer 2. Ekologisk mat har mindre gifter och är bättre för hälsan. Fel!
I en stor undersökning vid Stanford Medicine kunde ingen mätbar skillnad i näringsinnehåll uppmätas vid jämförelser mellan traditionell och ekologisk matproduktion. Detta har varit en tuff anpassning för ekolobbyn att behöva justera sin kommunikation efter. Här exemplifierad av den ideella föreningen Ekomatcentrum som lobbar för förslösande av skattemedel på dyr och miljönegativ ekologisk mat i offentliga storkök. Man använder på sidan Ekomatsedeln en metafysisk kommunikation som gör gällande att värdegrunden påverkar smakupplevelsen positivt. Den närmaste analogi jag finner till detta konstiga påstående är den katolska transsubstantiationsläran, vilket gör gällande att nattvardsvinet de facto förvandlats till Kristi blod efter att det välsignats av en präst. Sanningen är att den ekologiska maten i allmänhet varken är bättre eller sämre ur ett näringsperspektiv. Dock gör en rapport från Livsmedelsverket gällande att just ekologiska ägg har en för hög dioxinhalt, vilken ekobönderna nu måste sänka. Men även dessa giftiga ägg är skadligast endast på lång sikt, så det finns ingen anledning att inte unna sig ett ekologiskt ägg någon gång emellanåt. Ungefär som att ta en cigg. Ekologiska bönder besprutar sina grödor med alternativa typer av bekämpningsmedel, till exempel koppar och rotenol. Men även om dessa är toxiska för människor utgör de inte heller skäl att undvika ekologisk mat. För varken ekologiska eller traditionella bekämpningsmedel förekommer i kvantiteter som mätbart kan påverka människors hälsa negativt. Det saknas även forskningsstöd för den så kallade cocktail-effekten. Det vill säga myten om en kumulativ uppbyggnad av skadliga kemikalier i människokroppen som tillsammans ska uttrycka någon form av destruktivt förlopp. Tvärtemot visar forskning på ett globalt allt bättre hälsoläge på grund av effektivare traditionellt jordbruk, trots att endast den rikaste procenten under de senaste två decennierna har haft råd och möjlighet att välja den så kallade ekologiska maten. Ekologisk livsmedelsproduktion utgör däremot ett slöseri med jordens resurser. Ekologisk mat är inte bättre för människan eller miljön, men förbrukar avsevärt mer energi. Energi som hade kunnat göra bättre nytta på annat håll. Man bör ta stora ekologiska varumärken som Whole Foods, Naked och Oatly för vad de är. Livsmedelsproducenter som profiterar på en nischad livsstilspaketering riktad till en välbemedlad västerländsk övre medelklass. Man kan säga att dessa konsumtionsval fyller samma funktion som avlatsbreven gjorde under 1500-talet, en symbolisk syndernas förlåtelse som kan köpas för pengar. Detta är ingen kritik av dessa varumärken eller deras produkter, tvärtom är de mycket duktiga producenter och marknadsförare. Whatever you're doing. It's okay. Kommunikationsgreppet är genomtänkt. Man har tagit fram jordfärger som signalerar oblekt återvunnet papper, trädetaljer som bär vittnesbörd om ett rustikt, autentiskt, jordnära hantverk. Introducing Quilted Northern Rustic Weave. Craft you can feel in every square. Lagom personliga och småputtrigt skruvade budskap som signalerar individualitet och moralisk värdegemenskap med målgruppen. Satta i typsnitt som ser handskrivna och hemgjorda ut. Samtidigt kommunicerar formgivningen också sofistikerad smak, ofta med rötterna i minimalism eller en rustikt nostalgisk formgivningstradition, möjligen en diffust spadoftande orientalisk visdom. Det är ren geschäft, och geschäft är bra. Greed, for lack of a better word, is good. Jag älskar de marknadsekonomiska krafterna, jag älskar reklam och jag älskar kommersiell produktutveckling. Men det är viktigt att förstå att det är samma marknadsmekanismer som paketerar varumärken som McDonald's som även bygger den allra mest organiska kombucha-svampläsks varumärke. Det finns däremot ingen anledning att neka sig själv lyxen att köpa ekologiskt bara för att man tycker om det och har råd. Men vi måste vara på det klara med att det är en dekadent vana i paritet med att vaska champagne eller att äta gåslever till förrätt. En smula frivol lyxkonsumtion utan egentligt syfte utöver att det tillskänker konsumenten tillfredsställelse och en livsstilspositionering. Det är klockrent väder, det är stek, det är champagne, det är ostron.
Ett överväldigande forskningsstöd visar entydigt att konventionell odling är bättre ur både miljö- och resurseffektivitetsperspektiv. Det finns däremot betydande ekonomiska och politiska intressen som försvarar det ekologiska marknadssegmentet av egenintresse och med bedrägliga argument. Dessa organisationer har Miljöpartiet, Naturskyddsföreningen, Krav och ekologiska lantbrukare i ryggen och omsätter mycket stora pengar. Somliga talar om det så kallade Big Green-komplexet, som nu försvarar sin produktportfölj, vinstmarginal och bland annat gör detta genom att utnyttja klimatalarmistiska undergångsbudskap. I want you to panic. Något som stärker bilden av hur duktig ekolobbyn är i sitt kommunikationsarbete är hur en Google-sökning på ordet ekologisk ser ut i Sverige. Sida upp och sida ner understryks den ekologiska odlingens förträfflighet och man ger även handfasta råd på hur man bemöter ekoförnekare. På grund av detta är majoriteten av mina källor till denna video på engelska. Det finns helt enkelt inte speciellt mycket kritik som man kan hitta i Sverige. Möjligen börjar dock ekolobbyns grepp om matmedia lossna något, för hösten 2017 fälldes socialdemokratiska Coop för falsk marknadsföring när de i en tv-reklam faktiskt hittade på att en exempelfamilj som åt traditionellt odlad mat vid mätning var alldeles full av toxiner jämfört med en ekologisk dito. Vi äter insektsmedel. Ja, äckligt. Ja. And now, almost all the pesticides have disappeared. Detta efterföljdes av en dessvärre nu otillgänglig men mycket underhållande SVT-intervju med en representant för Livsmedelsverket, vilken nyhetsankaret allt mer desperat misslyckades för att säga att ekologisk mat trots allt skulle vara bättre på något. Somebody has to like me best. För att summera, ekologiska produkter är inte bättre för din hälsa, de är sämre för miljön och håller inte högre kvalitet. Ändå försvarar jag din rätt att ägna dig åt denna typ av lyxkonsumtion, men jag vill bekämpa den vilseledande marknadsföring som hittills tillåtits grassera runt produktkategorin ekologiskt. Tycker du att fler borde komma ut ur ekokammaren? Sprid, dela, prenumerera på min YouTube-kanal. Har du egna erfarenheter av ekologiska varor och ohederlig marknadsföring? Skriv gärna en kommentar här nedanför, det är alltid lika kul att höra av er. Men håll en respektfull ton. Jag heter Henrik Jönsson och jag föredrar något som är logiskt, hellre något som är ekologiskt, oavsett hur det paketeras. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.